Herr talman, kollegor. Allt för ofta har vi sett teknologier för cyberövervakning exporteras från EU till repressiva regimer. Länder som använder dem för att spionera på och kontrollera sina egna medborgare, journalister och människorättsförsvarare. Detta måste stoppas. Det är välkommet att EU nu stärker regelverket för export av produkter för dubbla användningsområden. Det behövs, och det är det här parlamentet som har drivit på för det. Sen är det klart att arbetet med ny lagstiftning kan få svårt att hålla jämna steg med den tekniska utvecklingen. Men det här är en politik i rätt riktning. Mänskliga fri- och rättigheter ska vara en ledstjärna för EU. Vi ska ta ställning för dem som har minst frihet. Aldrig stå på förtryckarnas sida. Det här är ett exempel på där EU ställer sig verkligen på rätt sida. Tack.